Jag stod på taffelberget älskling och jag tittar ner. För mig och för mitt jobb så är det bra att få så mycket inspiration som möjligt för det som rinner över blir en låt. Det här är ett riktigt naturfolk. De här har ju inte förändrat sitt livsstil speciellt mycket de senaste 1000 åren. Ja, vad hände? Tydligen den här vägen som vi skulle ha tagit, den har rasat. När man är mitt ute i djungeln, bilen går sönder, då bara förlåt att vi har en låtskrivare med oss. Så här kan vi äta. Här någonstans är platsen där vi ska bygga skolan. Det var som att träffa en sabeltandad tig. Någonting som ingen annan har gjort. Hej, lilla kompisen. Det är del av äventyret. Det ska inte vara enkelt. Det skulle alla kunna göra. Det är good to be alive när man får se sånt här.